Alice här. Idag så tänkte jag visa lite olika övningar som är jättebra att köra om man vill ut och springa själv men har en synnedsättning. Och vi kommer till hjälp av två stycken vässar. Man kan egentligen ha koner eller vad som helst, men de här är väldigt tydliga och bra att lägga ut. Så upplägget kommer se ut så att vi kommer börja med en uppvärmning med tre olika löpskolningsövningar. Och sen så kommer vi köra lite intervaller mellan den här utmätta sträckan. Och det är väldigt bra för att då vet man liksom, ja men, mellan vilka punkter det går bra att springa och liksom, det blir lättare att navigera. Så jag tänker att vi börjar med uppvärmningen. Okej, så första uppvärmningsövningen är höga knän. Så det går till så att man helt enkelt springer, men man tar upp knäna mot magen. Och här är det viktigt att tänka på att man har en rät vinkel i höften och en rätt vinkel i knäled. Så det ser ut så här. Okej, så nästa övning är hälkickar. Och det går till så att då ska man kicka bak hälarna mot rumpan. Och här är det viktigt att ha en hög frekvens så att det går ganska fort. Men det behöver inte gå fort framåt, utan så att man hinner många kickar. Så det ser ut så här. Okej, och sista övningen är sidohopp. Så då kommer vi hoppa åt sidan så här. Längst ner. Så det ser ut så här. Så, det var de tre olika uppvärmningsövningarna. Okej, så när ni har värmt upp och känner er redo för själva huvuddelen av passet, då är det dags för intervallerna. Och som ni ser här så har jag lagt upp två vässar. Och här kan man välja helt själv vad man vill ha för avstånd mellan vässarna. Det går ju att ha liksom upp till en kilometer om man vill det, eller som jag har, typ 50 meter. Och själva upplägget då får man välja själv hur många repetitioner man vill köra och liksom hur hög intensitet man vill ha. Men här tänker jag bli ett ganska kort avstånd. Så man kan köra 5 stycken rundor, sen vila en minut och upprepa det kanske 5-10 gånger beroende på. Så det ser ut så här när man springer. Jag kommer ha ganska hög fart. Hur många gånger man vill.